Vi hälsar er alla som förr många gång, utan ljus i någon krona, men med stämningsfull sång. Vi kommer när det mörkast är här i Norden, när allt synes dött och förfruset på jorden. Damkören, symbol för sången vill vara, som kommer från röster så ljusa och klara. Vi skingrar vilddunklet i var människans själ, som roa vill och allt göra väl. Du eviga sång, du sol överallt, träng in i våra bröst där det nu känns så kallt. Jag hälsar er alla, inte som förr men ändå, utan ljus i någon krona, men med damkörspinnen på. Med det sagt så vill jag säga varmt välkomna till vår vinterkonsert. Bered en väg för damkören 2021. Jag heter Annie och jag är en del av styrelsen i damkören. Och jag är så glad att se så många här, att vi har lyckats fylla alla stora. Det känns helt otroligt. Vi är så glada att just ni är här. Vi har längtat efter det här så länge. I vårt intåg så sjöng vi Ett namn och Elin, som kanske fick er att undra om ni verkligen kommit rätt, eller om det var liksom en grupp bergstroll som kom intrallandes. Men det är vi inte. Hoppas det inte är till er besvikelse. Men det här är damkören. Vi är här för att sprida ljus med vår sång så här natten innan solståndet. Ni kommer få höra allt ifrån traditionsenliga jullåtar till tolkningar på dagens hits. Så det är bara att luta er tillbaka, för nu ska ni få höra kvällens första låt, White Winter Came Along. Oh.
Att det skulle vara så mycket människor här. Men hej. Så för några veckor sedan så sitter jag i min bil med min mamma och berättar att jag funderar på att kanske fråga om jag får läsa en dikt på konserten. Min mamma är som hon är och drar genast igång med ja, vilken bra idé, det tycker jag var fint, Emily. Vi ger mig en sån kick. Men sen kom jag på att jag inte gör sånt här. Så jag glömmer bort det. Och sen, ja, förra veckan så är vi här på Manskans konsert och jag har mina vänner prata och jag inser att jag vill göra det också. Så jag letar i mina poesiböcker, men jag hittar ingenting. Ingenting är rätt, ingenting passar, ingenting funkar, förutom ett citat från en film. Gud vad jag skakar, herregud. A gift from the heart is cherished and true. A present is best when love is given too. So in the end, that's the reason that Christmas is more than a gift-giving season. It's time for our loved ones to show that we care when families and neighbors come together to shout. So this Christmas season, let us all do our part to keep Christmas spirit alive in our hearts. Det där, det vackraste citatet jag vet, kommer från en Musse Pigg-film. Men tack för att ni är här. Tänk att ni är här och tänk att jag får stå här. Att jag får stå här och sjunga med de här underbara människorna. Med våra familjer och vänner i publiken. Min bror som fyller 16 idag och hatar mig för att jag precis nämnde det. Rent dödsblick här och sånt. Förra julen så var det så mycket som blev inställt. Så mycket inställda planer och familjemedlemmar vi inte kunde träffa. Platser vi inte kunde åka till, allt vi saknade. Det tänkte jag mycket på. Jag tänkte på allt jag saknade. Under den tiden då och ända fram till nu när jag står här är det så mycket som har fallit bort. Vad är ett datum? Vad är en plats? Vad är snö? Och vad är glitter? Vad är allt annat? När jag får krama min mormor och sjunga med mina vänner. Vad annat finns när vi får skratta och vara nära dem vi älskar? Vi får vara här och nu och jag är så enormt lycklig att vi är det. Nu ska vi sjunga en sång som jag vet att min mamma tycker mycket om. Kom på igen. Thank you.
Hallihallå i stugan. Jag är Maja Leon och jag har då blivit frågad av vår väldigt fina styrelse att få prata lite här idag. De bad mig att vara rolig. Så vi får se hur bra det går. Men ärligt talat så skrämde de mig en liten del när de kom fram till mig i klump. I klinga omringade mig och sa: Maja, vi behöver prata med dig. Och mina tankar gick någonting ungefär så här: åh nej, de har insett att jag kan inte ta höga C efter mina 2,5 år i damkören, vilket i damkörsålder är ganska gammalt. Och nu tänker det kicka ut mig. Även fast det är alldeles för snälla att göra det, snälla kicka inte ut mig. Det här beror helt och hållet på hur det här går, känner jag nu. Ja, skratta ensamma. Så jag ska helt enkelt berätta om lite anekdoter. Som vad det är som gör damkören till damkören. För vi sjunger ju en hel del, kan man väl lyssna ut. Men vi gör mycket annat också. Som till exempel den årliga paniken att plocka blommor till håret för hårtåget. Och det slutade också i för något år sedan att vi blev utelåsta 5 minuter innan konserten skulle livesändas. Panik då, ganska kul nu. Jag behöver lite överutställ. Ja, vi har också haft några rep med dirigent utan röst, vilket resulterades i väldigt många voice cracks. Du hotar mig med att kasta ut mig. Okej. Och ett år efter vår väldigt fina vinterkonsert i för mig, ettan, så försökte vi lista ut vad vi skulle göra med våra sista rep. För att vi gjorde det lite innan avslutningen. Och då skulle vi uppträda i Kul i jul och vi försökte lista ut vad skulle vi sjunga i Kul i jul. För så länge hade inte vi tänkt. Och då kom den här fantastiska omskrivningen av Row, Row, Row Your Boat. Som jag älskar så mycket, så att jag kan den utan till. Och där, tyvärr så uppträdde vi inte med den här. Men den går så här: ho, ho, ho your sleigh, gently down the snow. Merrily, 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 life is cookie dough. Shout out till Alice som var på den sista raden. Och på vår senaste heldagsrep var det också en korist som hade cayennepeppar i sin risgrynsgröt istället för kanel. Och insåg inte detta förrän hon började äta. Det var ganska kul och Annie gav Karin en ananas på vår väldigt fina som pris för att hon kom med ett visst antal. Jag kommer inte ihåg hur. Var är Karin? Där. Du kom faktiskt först. Oj, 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 vad duktig jag är som kommer ihåg det här. Så hon vann vårt väldigt fina frågesportsegment, men jag vill inte personligen prata om det. Men grejen är ju också att det här är det. En ananas är det enda som Karin är allergisk mot. Jag hade någon poäng till. Ja, som sagt, jag slutar den här med en sista varning. Om ni hör sång långt in i Upplandsskogen eller på våra fält, då kanske inte näcken ni ska vara rädda för, utan för oss. Thank you.
Hallå. Ja. Hej. Jag ska bara säga några väldigt korta ord innan nästa låt. Vi är jätteglada att alla är här. Och hej. Jag heter Miranda Moon. Och som ni förhoppningsvis redan märkt så är det jag som är damkvällens dirigent. Det är jättekul att vara damkvällens dirigent. Bland de bästa grejer jag gjort i mitt liv. Men såklart så finns det ju stunder då man saknar att sjunga med det här härliga gänget. Så, men i nästa låt får även jag ett litet smakprov på att göra det igen. Här kommer Bring Me Little Water, Sylvie. Snön lyser vit
Snön lyser vit på taken. Endast tomten är vaken. Står där så grå på ladodörr. Grå mot den vita drivan. Tittar så många vintrar för upp emot månens skiva. Tittar mot skogen där gran och furu drar kring gården. Som dunkla mur. Grubblar fast ej del när båta. Över en underlig gåta. Tomten smyger sig sist att se husbondsfolket det kära. Länge och väl han märkt att det håller hans flit i ära. Barnens kammar han sen på tå. Nalkas att sy det söta små. Ingen må det förtrycka. Det är hans största lycka. Genom en springa i ladans vägg. Månen lyser på gubbens skägg. Strimmar på skäggets länker. Tomten grubblar och tänker. Tyst är skogen och neder all. Livet är ute i fruset. Blott på fjärran och fosters fall. Höres helt sakta bruset. Tomten lyssnar och halvt i dröm. Tyckte sig höra tidens ström. Undrar vart den det ska fara. Undrar var käll må vara. Midvinter nattens skönder hårt. Stjärnorna gnistra och glimma. Alla sova i ängslig bord. Gått in till morgontimma. Månen sänker sin tysta barn. Snön lyser vit på fur och gran. Snön lyser vit på taken. Endast tomten är vaken. Så där ser du. Tomten ser alla små människor. Yeah.
Hej. Jag heter Vincent Coleman och är dirigent för Damkörens nationalromantiska lillebror, Kalle Snaskö. Vilket är alltså grabben. Tack så jättemycket. Vilket är grabbarna på sidan där nere i kostym, som kan se som smått läskiga. Ja, det är ju så att Kaptens manskör och damkörns har en väldigt nära relation. Och därför har vi bestämt att gästa på varandras konserter. Tyvärr är det så att våran konsert har redan passerat. Men ni är hjärtligt välkomna att titta på våran YouTube. Katedralskolans manskör. Den ska släppas väldigt snart. Ja, kom upp nu grabbar. I år. Som vi alla vet är damkören, precis som manskören, en anrik kör. Ja, våra anor sträcker sig faktiskt hela vägen bak till 2013. Men trots damkörens ganska unga ålder har vi faktiskt våra egna myter, legender och gudar.
Jag pratar såklart om de damkorister som gått för oss och banat väg för den kör ni ser framför er idag. Sofia, Ingrid, Anna, Tove, Agnes, Klara och jag, listan kan göras lång. Jag pratar om er. När jag började i kören för 2 år sedan reagerade jag på den beundran och vördnad som alltid fanns i koristernas röster när några av de här namnen kom på tal. Många hade säkert aldrig träffat de här mytomspunna figurerna. Men ändå, lika fullt lever de kvar i kören och gör sig fortfarande ofta påminna. Det är alltid lika kul att träffa gamla damkorister och diskutera erfarenheter i kören. Och jag upplever att det finns någon form av gemensam förståelse trots att vi aldrig sjungit i damkören samtidigt. För mig är damkören ett systerskap. Och det systerskapet sträcker sig uppenbarligen inte bara mellan oss som sjunger i kören just nu, utan mellan alla som har sjungit i damkören. Jag vet att många av er gamla korister sitter i publiken ikväll. Och det är vi otroligt glada och tacksamma över. På tal om gamla korister, nästa låt som dessvärre blir kvällens sista är faktiskt arrad av 2 levande legender i damkören. Nämligen Sofia och Ingrid Ehrenborg. Tusen tack för ett jättefint arr. Ni är gudinnor. Vi vill också passa på att tacka alla er i publiken som har suttit och lyssnat ikväll. Och rikta ett extra varmt tack till Gunnel Haulin för att du har hjälpt oss att göra den här konserten möjlig. Tack! Nu hoppas jag att alla kan luta er tillbaka och njuta ordentligt av kvällens sista låt. Som i sann damkörsanda blir ett Veronica Maggio medley. Tack!
alltid.